Jag heter P.O. Nilsson, jag har skrivit musik och sångtexter till Wendy och Peter Pan. I första hand musiker, men de sista 10 åren så har jag också skrivit musikaler. Och jag heter Annika Kofod och jag är regissör och manusförfattare. Dramatiserat den här historien och som Barry har skrivit av Wendy och Peter Pan. Jag är i grunden skådespelare, det är mitt grundyrke så att säga. Men jag har också de senaste 12 åren regisserat just musikteater. Men den handlar alltså om Wendy, som egentligen är huvudpersonen, om man ska titta även på sagoboken, som är ensam med sina syskon. Och de har byggt upp en fantasivärld tillsammans som handlar om en figur som heter Peter Pan och en figur som heter Tingeling. Och de beskriver olika saker som händer ingenstans. Mitt namn är Peter Pan och jag kommer från ingenstans. Och sen så får också drömvärlden liv. Och de kastas in i ett magiskt äventyrsdrama. Det har ju gjorts många musikaler på Peter Pan innan och eftersom den är nutid så är det ju också modern musik. Alltså det är ju kontemporär musik, man säger så, sånt som skulle kunna spelas på radio idag. Det är liksom ingen klassisk musikalmusik utan det är lite annorlunda. Och där har vi också pratat mycket om att det här rytmiska, alltså det är väldigt rytmisk och fartfylld musik också för att det handlar om unga människor, det handlar om unga människor som också tar del av den här liksom mangavärlden som Wendy, hon är inne i den här mangavärlden med de här teckningarna som hon då sen förverkligar och som tar liv och det är väl också då en annan tolkning eller en tolkning som vi har gjort. Den berättar om barn som ser den här vuxenvärlden som något skrämmande lite grann, så måste jag gå in i det här, måste jag bli en del av det. Och det tror jag, där finns en stor igenkänning hos både barn och vuxna. Man tänker, vad är det för framtid? Ska man verkligen, är det värt så att säga att bli vuxen om man är barn och man ser lite grann av liksom vad vuxenvärlden och hur världen ser ut, en orolig tid och så vidare. Varför måste vi vara som vuxna? Lika tråkiga! Det är Pan som har gått sönder! Det är på lagaren! Under den här perioden så har det ju hänt tråkiga grejer i världen som gör att man får en annan bild kanske av Kapten Krok och det här liksom totalitära styret. Envåldshärskaren, att det ligger inte så långt bort. Det ligger tyvärr inte i sagans land bara. Finns ju på riktigt också. Mm. Ja, men jag tror att just den här fantasivärlden, att få vara fri i sin egen fantasi, att det kanske är nyckeln till barnens längtan i den här historien och i många andra barns och även i vuxnas längtan efter att få vara fri. I sin fantasi så är man ändå fri. Bestämmer jag att den här drömvärlden är den jag vill vara i liksom, så är det ändå ett andningshål för många barn och ungdomar. Liksom. Det är ju två linjer jag går på där. Det ena är ju de sångtexterna som direkt drar handlingen vidare. Någonting har skiftat sedan låten började. Och sen så är det de låtarna som fördjupar karaktärerna. Som kanske sätter lite det som man i film kanske gör en close-up med ett ansikte. Det är svårt att göra på en sån här scen. Då kanske man får göra det med en sång istället som kanske förklarar hur tankarna går. Allt du kan göra är att förstöra. Det blir bättre om jag sticker och Och ännu bättre är ju när man får till en text som har både att den drar handlingen vidare och beskriver karaktärerna på ett bra sätt. Det är full pott tycker jag. Barnens liksom, utveckling, barnens berättelse om att få drömma sig bort till ett äventyrsland där vad som helst kan hända. Det liksom ligger mig väldigt varmt om hjärtat och jag tror att många barn och unga och även många äldre kan känna igen sig i det här och att det är en viktig sak att tänka på liksom att behålla sitt barnasinne, att behålla sin fantasi och att i och med det så skapar man också väldigt mycket kraft och energi. Och det är ju också så, men det är ju den minsta gemensamma nämnaren att alla människor har ju varit barn.
det är ju ingen som har hoppat över barndomen. Så att, jag menar, och det är ju inte det att barnet försvinner. Det finns ju där någonstans, även om man blir äldre. Det är bara att det tar längre tid att locka fram det. Och på andra sätt kanske. Jag tror att det finns både en tingeling och en kapten krok i dig. Jag får ju tillägga då att vi är gifta med varandra. Med så varandra, att... Så det kan ju kanske färga av sig lite grann vad du tänker. Jag tänker definitivt att jag är en Wendy. Vem är du då? Jag vet inte. Jag tror kanske att det finns något Peter Pan över det. Att vägra bli riktigt vuxen och låsa den sista dörren till barndomen. Det tror jag att jag drar mig ganska länge för att göra.